härlig. Nej, han lever än. Ja, jag ser det. Fastna hund bara. Jag tror han ligger här. Hera, kom! Nej! Titta här efter tom hus åt mig just nu. Micke, kom. Nej, klart det är va? Bra gumman! Duktig tjej! Duktig tjej! Alfons! Alfons, gå bort! Kom här! Alfons! Alfons, gå bort! Alfons, gå bort! Bra, Affe! Hur gick det med dig, du är en idiot? Affe! Du, det är blod, men jag hoppas att det är björnen nu. Riddig fajk! Du är galen, den var inte så stor. Men det är en fin mänle. Kolla så fin! Kolla så fin! Kolla så fin! Du, det är min päls. Affe, inte dragga denna. Den ska jag ha på väggen för fan. Alfons, det är ridigt. Har du skjutit en allebön?
Kemme, duktig! Bra! Fick stoppan på, vad är det här då? Max 5 meter. Ja, gratulerar då. Duktiga hundar! Duktig trassel! Nato! Hej Natos!